Hallå allihopa! Jag håller på att försöka göra ett test här nu. Jag upptäckte den här fantastiska funktionen att man kunde spela in direkt till YouTube. Så det är det jag håller på att testa just nu och tänkte börja videoblogga lite mer framöver. Därför att minst tre är intresserade, det vet jag. Så jag har inget speciellt att säga mer än hoppas att det här funkar bra. See you guys, bye bye!